heter Jonny, jag står här på Varfvingsväg nu. På Kungsholmen. Och här var jag för ett antal år sedan och filmade. Men inget av det här var här då alltså. Det var ungefär den här blomkruka som jag stod bakom var ungefär mellan de där två husen. Och de här är helt nybyggda sedan dess då. Men det ser annorlunda ut hela tiden. Det går några år liksom, man går på någon gata och sen tror man att det är en annan gata som det har byggt så mycket.